vi fått bevis på att spöken faktiskt existerar. Men en kuslig stämning vilar fortfarande över hotellet eftersom ytterligare en tjej tvingas lämna innan kvällen är över. Det har blivit dags för parceremoni. Jag är svintaggad på den här ceremonin. Jag sitter skitsäkert. Alla ställer sig bakom mig. Det är fucking spökvecka. Fucking shit alltså. Abo, brorsan! Casper, the friendly ghost. The friendliest ghost you know. Don't grow up. Alltså, den här parceremonin känns där lite mystisk. Kind to every living creature. Casper, the friendly ghost. Välkomna hit. Tack. Ja. Tack. Den här veckan har ett spöke fått härja fritt på hotellet. Nicole blev bortspökad och incheckade två spökjägare, Jennifer och Tilda, för att försöka fånga spöket. Ni lyckades inte jaga rätt på spöket och misslyckades även med att rädda tillbaka Nicole. Joshua? Ja? Har du klickat med de nya tjejerna? Ja, absolut. De har kommit bra in i gruppen och de är supertrevliga. Så absolut. Ikväll så kommer Jennifer att ställa sig bakom mig. Bara för att vi känner, hela gruppen känner, att vi vill pranka Andy. För att han inte ska få lov att stå med Jennifer. Alltså, då jag kan göra på den. Det är helt jävla onödiga idéer de kommer med. Bara för att det ska liksom se roligt ut. Eller, jag menar, man leker inte på ett par scener, men det är seriöst. Lisa? Ja? Vad tror du om dina chanser ikväll? Jag tror de finns där. Jag litar på min partner. Ja, det är jag lite fan. Vi har ju lurat Andy lite här i den här parceremonin för vi vill se hur han ska agera. Jag har sagt till Andy att jag ska ställa mig bakom Marcus. Så Andy får Jennifer för att han tycker att hon är så fin. Icke sen icke, det kommer inte göra. Jag ska ställa mig bakom Andy. Jennifer kommer ställa sig bakom Josh. Andy kommer tycka det är så jobbigt. Man kommer sitta där bara... Åh, fan. Så bara ställa mig bakom honom. Han kommer bara, what the fuck? Men, du ska inte till mig, kompis. Du ska inte till mig. Då kommer jag ärlig, jag kommer skicka ut dig. Oh, vad? Jag kommer skicka ut dig. Kommer inte till mig alls. Jennifer, du kommer hit. Killar, yes. Ni sitter ner och är därmed säkra till nästa vecka. Alice, du är immun och riskerar därför inte att behöva lämna ikväll. Men någon av er andra tjejer kommer tvingas ta farväl av Paradise Hotel ikväll. Alice, yes. Du är immun och först ut att gå ikväll. Den kille som du väljer att bilda par med kan ingen annan tjej ställa sig vid. Varsågod och ställ er bakom den kille som du vill bilda par med. Vad fan händer nu? Brukar inte hon alltid gå till Adam, eller? Nej, alltså jag skulle stå med David. Alice? Yes. Du valde att bilda par med David? Jajamän. Lisa? Varsågod. Ja. Ah. Lisa, kom inte till mig. Jag orkar inte med dig och dina spel längre. Du ställer inte dig bredvid mig, jag är ärlig. Jag kommer skicka ut dig. Jennifer, kom hit. Alltså, Lisa, jag har sagt till dig att inte komma till mig. Ändå så fortsätter du komma till mig. Är du kär i mig, eller?
Alltså, det blev så jäkla kul när Andy insåg att Lisa kommer gå till han. För alla visste om det här förutom Andy. Jag fattar allting. Jag kände mig absolut inte lurad alls, utan det här var bara en rolig grej och jag vet att alla älskar mig och jag älskar dem. Jag kände mig inte lurad alls. Det här var en drivgrej de gjorde bara. Det var en rolig grej och det är jag tacksam på. Lisa? Yes. Du valde att ställa dig bakom Andreas. Ja. Yep. Tilda? Varsågod. Mina chanser att få stanna kvar är nog inte alls stora. Jag är väldigt nervös. Jag vet inte hur jag ska välja. Tilda? Du valde att ställa dig bakom Marcus. Stämmer. Jag tror att Marcus har klickat bra med mig. Han vågar ju komma fram om han vill säga något och likaså om jag vill prata med han. Jag känner ju Marcus sedan innan. Matilda ljuder på sig själv. Hon är rolig, sprider glädje, energi och genomsnäll. Jennifer, varsågod. Sara, varsågod. Tack. My love has come along. Sara, du valde att ställa dig bakom Adam. Ja. Det fick bli Adam. Det är klart man ska passa på när man har chansen. Sofia, du är sist ut. Varsågod och ställ dig bakom den kille du vill bilda par med. Okej. Okej, okej. Okej, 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 okej. Okej, okej, okej. Okej, vart fan får jag plats i det här ledet? Adam är inget alternativ. David är uppenbarligen inte heller det. Tilda står vid Marcus. De känner varandra sedan tidigare. Kanske Andy? Jag vet att han gillar mig. What the fuck? Vad fan händer nu? Såklart. Sofia, du valde också att ställa dig bakom Marcus. Japp. Marcus? Ja? Varsågod och berätta vem du vill bilda par med. Det råder inga tvivel om att det är två jättefina tjejer bakom mig. Jag tycker om båda jättemycket, men jag känner att jag kan skapa ett större förtroende med en av dem här inne. Den jag väljer att bilda par med är... Okej, Marcus. Snälla, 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 välj mig. Snälla, snälla, snälla. Tilda känner henne sen innan. Sofia klickat extremt bra med henne senaste dygnet. Vem ska jag välja? Nu har jag faktiskt litat på dig, Marcus. Upp till bevis nu, för fan. Alltså, vad fan, vi känner varandra på utsidan. Tänk för en gångs skull. Alltså, jag får panik. Säg bara Sofia. Sofia.
för din tid här på Paradise Hotel. Tack. Du kan nu ta farväl av de andra. Ja, tack. Det känns... Alltså, jag kan inte säga att jag känner mig besviken. För att... Det var liksom hans val, det var upp till han. Men han är ju väldigt... Alltså enligt mig en jävligt svag individ. Ha det bra, Tunda. Ha det bra, hej, hej. Det är klart att det är tufft att Tilla fick lämna. Jag har ändå träffat henne två gånger innan på programmet. Men jag skulle inte vilja säga att vi är jättetajta. Så jag känner att jag har fått en bättre relation med Sofia här inne. Hoppas ni gillade klippet. Mm, gjorde ni det så se till att prenumerera. Och glöm inte att klicka på den lilla klockan så att ni inte missar en sekund. Ni kan också se hela avsnittet av Paradise Hotel på Viaplay och Viafree.